Tjena, Hjaltis. Tjena. Välkommen hit i soffan. Tackar. Ja, Robin Hjaltis. Du vann Bayerns poängliga nu under träningsmatcherna. Mm. Du var bäst målskytt också i laget. Om jag inte minns helt fel så var det 5 mål och 1 assist du fick ihop. Liksom, ja, så. Ja. Är det, känns det bra att vara bäst i laget? Ja, det är alltid kul att göra poäng och göra mål. Det är lite det man spelar för, liksom, att göra mål. Det är roligt. Liksom. Jag är väl inte jättekänd för att göra massa poäng, så det är alltid roligt, liksom, att få lite självförtroende så här i början. Liksom, och så det är absolut, det är kul. Ja, nu har du ramlat ner en division från förra året också, så är det lättare att göra mål då. Vad tycker du om motståndet vi har mött hittills i träningsmatchen? Jag tycker det har varit ganska bra ändå. Det är en liksom lag som vi ändå kommer att möta. Botkyrka, Väsby kommer vi kanske möta ett eventuellt tag. Jag tycker det har varit bra matcher. Alla de här lagen, det är som sagt många lag har ju unga spelare. Liksom, och de kör ju stenhårt. Liksom, så att det gäller att vara på sin vakt. Och jag tycker vi har fått ganska bra motstånd. Ja, men Botkyrka känner ju till lite grann, för du spelade där förra året. Ja, precis. Några månader. Det är ju samma lag i stort sett som då. Jag tycker de var rätt kvicka på skridskorna ändå. Liksom, så ja, de unga killarna. Ja. Absolut, de hade ju lite annat lag i andra matcher vi mötte dem i turmötet. Där hade de lite fler spelare. Så att då var det lite mer fart på benen. Sen visste de ju att vi hade full fart också. För det fick de ju reda på ganska tidigt första matchen. Nej, men det har varit, som sagt, det har varit bra matcher. Du har inte fått några kommentarer från Botkyrka, liksom såhär sviker? Ja, lite, men det har ju mest varit glimt i ögat. Liksom. Man har ju alla, många polare där, så att men det är bara kul. Liksom. Ja, skitroligt. Ja, jag tänkte bara, vi kör lite historia på dig också. Du började tidigt i vilken klubb då? Började spela hockey i Huddinge. Gick i hockeyskolan där och spelade upp tills jag var 11 eller något sånt där. Okay. Gick jag till Hammarby. Sen spelade Hammarby alla pojkår upp till junior och A-lag. Och du var med i TV-pucken också? Ja, precis. Och sen 2005-2006 fick du debutera i A-laget i Hammarby också? 6-7 va? Var det 6-7? Ja, tror jag. Och så var det 7-8 som det gick sämre då för Hammarby. Så att, men 2 år gjorde jag Allsvenskan. Och sen så... Och du blev ju snabbt en publikfavorit också. Ja, precis. Jo, men det gick ganska bra, absolut. Det tycker jag. Ja, du har ju en ganska stenhård inställning på isen. Du offrar dig verkligen. Liksom. Mm. Så det har alltid varit så, eller? Ja, jo, det har det väl varit, absolut. Jag har alltid varit den som har kämpat och slitit åt båda håll. Liksom. Sen har det blivit mer och mer... Liksom, att jag smäller på och sådär senare år. Liksom. Det är lite så. Man måste ju kunna stå upp själv också när man är liten. Liksom. Så är det ju. Liksom. Man måste visa. Liksom. För annars så tror inte jag att jag skulle vara så mycket där ute om inte jag kör på. Liksom. Jag är ganska kort. Liksom. Så det gäller att kaxa upp sig med att växa lite på det viset. Precis. Ja, och sen så 2008 blev ju Hammarby en franchise någonstans i USA eller något sånt där. Så då flyttade du till, var det Nyköping först? Precis, ja. Hur var det att spela där då? Nyköping var jättebra, trivs jättebra, bra stad, jättebra liksom, sammanhållning. Det kändes som, nästan som Bayern där. Liksom. Okay. Det var jättebra allting runt omkring och kom in bra i laget och staden och allting. Men tyvärr så var det samma sak där som hände. Det var problem med pengar och så vidare. Och ja, halva laget drog i stort sett innan jul. Jag var kvar där ett tag, men sen gick det inte till slut. Liksom. Jag hade inga pengar alls. Liksom, så att då gick det inte. Det var ohållbart. Liksom. För då flyttade jag till Vallentuna. Ja. Var det under tiden som Lindgren var där? Ja, precis. Som William Söderling och Klint och alla. Det var väl ganska kul att träffa. Ja, jo, precis. Det var ju mycket därför man liksom gick dit. För man ville känna den här harmonin liksom, och allt det där som man ändå har haft. Liksom. Det var kul. Det gick ju upp i ettan också med dem, så att det var roligt. Sen tog du ett stort steg och flyttade upp till Norrbotten då. Lappland till och med. Ja, Lappland till och med. Känna på vintern riktigt egentligen. Ja. Dricka kaffe och ta det lugnt. Nej, men det var kul, men det var väldigt speciellt om man kommer från Stockholm och flyttar upp dit till den, från pulsen här upp dit. Det var som en vakuumförpackning där uppe. Men Asplöven har ganska bra support ändå. Ja, absolut. Jag har träffat på nere i Ljungby där jag kom ifrån, när de skulle spela mot Troja Asplöven, då kom det ju faktiskt folk från Asplöven dit liksom. Ja, absolut. Nej, men det var kul där uppe, och det är bra fans och sådär liksom.
det var samma sak där. Jag trivdes bra liksom, och det var bra grabbar och bra förening så där. Så att det, men det, som sagt, det var lite speciellt att bo där liksom. Det var det absolut. Men det var kul, var en erfarenhet. Du skulle inte göra om det hemma? Jo, det skulle jag nog göra, men det är lite privata saker hemma som jag har barn och så vidare. Så det blir lite sådana saker som gör att man inte kan sticka iväg. Man vill vara nära någon. Jag förstår det. Ja, och efter Asplöven så blev det Nynäs, där det också var ekonomisk visa igen. Ja, det, precis. Det förföljer mig. Det är någon genomgående tråd där. Ja, precis. Och då? Ja, det var jag kom till Nynäs där i slutet. Jag började köra ganska sent, var klar för laget där i slutet av förra sommaren. Jag körde på där, det var jag och Andreas Dahlberg där som kom tillsammans dit. Vi hade jättebra lag. Tyvärr så hade vi lite problem med skador redan i början. Jag gjorde illa mig tidigt. Bara några matcher fick jag skapa foten, var borta i nästan 2 månader. Bröt upp ben i foten. Så vi hade ganska otur sådär. Men sen var det även föreningen i sig. Som det var massa strul med pengar och så vidare. Skulder och jag vet inte allt liksom. Men folk fick inte betalt och så vidare. Och då var det ju ohållbart även där. Så att folk flydde. Så och då hamnade du i Botkyrka och det har vi redan klarat av. Ja, precis. Jajamensan. Ja, och nu ska vi ju möta Botkyrka i andra omgången borta igen. Liksom. Så det måste ju vara ändå lite speciellt att spela mot kompisar och sånt. Ja, men det är ju absolut. Snart har man ju varit i varenda klubb i Stockholm så att man är polare överallt. men det är kul. Det är liksom, som sagt, man är ju polare men det är väl... Pucken släpps det, så då är det ju full fart liksom. Så att... Men rent hallmässigt så är väl faktiskt MB-hallen ett nedbyte mot ishuset i Tumba, för det är ganska fint. Ja, absolut. Det är jättefint. Mm. Det är det, absolut. Men jag tycker MB-hallen är... Jag har spelat i värre kan man säga. Det håller helt okej klass. Det tycker jag absolut. Så att det, men, ja. Ja, och då önskar vi dig vidare. Lycka till i höst och vinter. Tack så mycket. Så tar vi ett snack med dig när vi är i all tvåan och i kvalet. Ja, det tycker jag. Tack så mycket. Hello. Hold it.